Fick assist. Vad gjorde jag? Nej. Jag fattar inte hur de kan hoppa så. I'm sorry. Thank you.
Det var det nära att jag skulle rädda detta. Men jag kunde inte göra det tyvärr. Eller vänta, vi ska göra mål där, va? Väntade på den. Titta, titta. Ah, väntade och backade. Woop, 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 woop. Ett mål gjorde jag. Det var det bästa. Vi skulle vinna med den. För de kommer inte göra tre mål på 12 sekunder. Nej. Jo! Ska vi spela det med... Fortsätta med det, eller spela något annat?